repeat myself when under stress. I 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 repeat. The more I look at it, the more I like it. The more I look at it, the more I like it. Ett drivande ideal för många journalister är att vara tidsvittnen. Att berätta vad som är viktigt och angeläget för människor och för samhällen här och nu. Att skriva någon slags samtidshistoria. När det gäller just nyhetsjournalistik så kan man väl säga det att nyhetsfolk, de är tidsvittnen i expressfart. Frågan är då, hur mycket hinner man se när man arbetar i expressfart? Cancerframkallande akrylamid i till exempel chips, pommes frites och stekt potatis som Livsmedelsverket och forskare la fram kritiseras idag hårt av andra forskare inom området. Oproportionellt och överdrivet. Okej. Okay. Fortsättning på cancerlarmet. Lite får man väl veta då om larmet var överdrivet och hur man ska ställa sig till uppgifterna igår. Det verkar ligga en hel del, tycker jag, i den kritik som kommer fram väldigt tydligt från en samlad näringsexpertis. Alltså det är... Men frågan är om vi gör mer än ett jobb idag då. Vi gör kanske två jobb idag. Så jag tror. Så, vi har ju det här WHO-mötet också. Ja, precis. Under dagen. Jag vet inte när. De här, jag tror det här kommer bli en jävla backlash. Det kommer bli en jävla kritik för att man går ut på det här sättet. Det får bli en jävla kritik för att man går ut på det här sättet. Ja. Men även om vi tror spelar kanske mindre roll. Men det ser ju på forskarna som har gått ut. De är väldigt ensamma faktiskt, ja, i det här. Men just därför kanske det finns ett skäl att åka till Bryssel ifall där finns till exempel expertis inom EU. Men vad ska man åka till Genève då? Men WHO är inte dagens krok om man ska gå vidare på det sättet. Ja. Ska vi inte åka till Genève då? Är det där de har mötet? Ja, det är där de har huvudkontoret. Det är möjligt. Mm. Men vad gör vi för jobb här hemma? Alltså den killen satt i soffan. Han var jävligt bra, för han var så förbannat pedagogisk, va? Mm. Och tydlig. Han talade ju om helhetsperspektivet, nämligen vad stoppar man i sig för att få den balanserade intaget. Mm. Visst. Ja, men då gör vi det. Ska man följa den här killen? Vi kanske ska vara med honom när han äter lunch idag. Ja, till exempel. Lunch med näringslärargubben. Lunch med näringslärargubben. Med näringslärargubben. Med näringslärargubben. Jag skulle vilja att du tar hand om akrylamiden. En idé, han med näringsläraren var ju intressant tycker jag. En idé är att försöka göra honom igen under dagen. Kanske äta en lunch med honom. Göra intervjun över lunchtallriken. Va? Men vad jag skulle vilja ha ett jobb på idag också, det är, vilka är de vanliga cancerorsakerna i Sverige? Man gör ju, det blir ett sånt våldsamt larm kring det här. Larm kring det här. Det blir ett sånt våldsamt larm kring det här. Va? Men det är egentligen olika saker, tycker jag. Ja. Eller hur? Jag kanske ska be Johanna ägna sig åt det. Är det hur vi äter? Är det kombinationen av vad vi äter? Någonting om detta, va? Kräver du att över en lunch? Klockan 12 har jag en mans teamsmöte. Nej, jag kräver inte det. Men då kan ni kan ju helst på ett annat sätt än över ett skrivbord. Ja, vad kan vi ta? Ni kan ju gå ut till McDonald's. Ni kan ju gå ut och köpa en påse fritter, stå och tugga i er. Eller? Nej, men... va? Nej, men eller framför...
När jag hör journalister prata om vad de rapporterar om, så säger de att de har en skyldighet att rapportera om sånt som engagerar och berör. Att de ska skapa sammanhang och ge information i en snurrig tid. Men då säger de ju också att de vet vad som intresserar folk och de vet vad folk vill ha. Ja, det är ju motsägelsefullt, därför att med det här journalistiska synsättet så säger man så här att jag som journalist vet vad du vill ha och du kan inte göra urvalet för du har inte den kompetensen. Och med sånt här journalistiskt synsätt så bedömer man journalisten som en person som vet vad som är relevant för andra, en allseende och nästan allsmäktig person. Men man kan ju undra om det verkligen är så. Är det nyhetsnäsan som styr urvalet eller är det andra saker, som till exempel att redaktionen vill ha lägre personalkostnader eller att man är ute efter högre tittarsiffror? Media is absolutely key to democracy. You cannot have real democracy unless you have freedom of speech. Now, we have freedom of speech, but we don't have the right to exercise it. It's different. We don't have the tools with which to exercise it. United States President George W. Bush usually gets away from the pressures of his job on his Texas ranch. The average soundbite has gone from, in 1968, when it was just over 42 seconds, down to just over 9 seconds today. That gives you an indication of how long we're allowed to think about something. A 28-year-old internet millionaire from South Africa has fulfilled his childhood dream by becoming the world's second space tourist. Vi ska till Jönköping där en gift spindel sprider oro. Igår hittades en svarta änkan på ett företag i stan. Men av rädsla för att den kan ha hunnit lägga ägg och fått tillökning har spindelfällor lagts ut i lokalerna. John Pilger har skrivit en tjock bok som hyllar nyhetstorkan. Journalister brukar säga att det inte händer något under vissa perioder, att det råder nyhetstorka. Och det är de perioder som John Pilger gillar mest. When there's something utterly trivial on television, or something arbitrary, or something that is not quite news, you know, that is clearly put in for what, for reasons other than news. The producer thinks that it's that'll have a very popular effect. Och titta vad söta de är. Nej, men alldeles vad de är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 små. Ska vi ta övergångsstället eller ska vi hålla på att det är en kolonn, tycker du? Vi tar väl fågelvägar. Vi gör det. There's a lot of slow news about what happens in parliament, and I'm sure in the Swedish equivalent. About what politicians are saying to each other, which really doesn't add up to politics. It only is about what politicians are saying to each other. So the agenda behind what politicians are doing, which is real news, is seldom there. All we get is the slow news, the froth, the surface. Nu är det alltså dags. Ungarna är kläckta. Nu ska vi hjälpa dem ner till sjön. Kom. Det är tomt. Hon har redan stuckit. I like it in that it, I think it distinguishes the journalism that I admire from the mainstream journalism. In other words, I know that slow news, if there is slow news, like there's that much at the bottom of page 20 in a newspaper saying that some event has happened in the world, when in fact it should be on the front page. I'll give you an example. The other day I saw for the first time the fact that British aircraft had bombed Iraq.
Now, British and American aircraft have been bombing Iraq almost every day for about 4 to 5 years. It is the longest Anglo-American bombing campaign since World War II. It is almost never mentioned in the media. It is slow news. It is anti-establishment news. Aktuellts takteam firar försiktigt ner de 8 ungarna. Och Aktuellts markteam tar vid. Så, kom. Journalists should listen to the public. Journalists should represent the whole diversity of public opinion. And it's often contradictory public opinion. People will hold contradictory views. It's the nature of people. And understanding that and picking up a theme through opinion should be the journey. In other words, to take seriously people's opinions, not simply give them some idiotic label. They are only interested in that. Therefore, that's all we're going to give them, you know? That's a lazy way of thinking. De flesta tittar man på 2 sekunder och slänger undan. Och de avsändare man framförallt tittar på, det är ju alltså, välkända organisationer och regering och politiska partier. Men du, kan man tänka sig någon, för jag vill ha någon typ någon matmiljö. Läser man tidningarna idag och ser den mängd kritiska kollegor av olika slag som riktar sig både mot forskarna på Stockholms universitet och mot livsmedelsverkshantering, så saknades de definitivt i våra sändningar. Det var 4 bitar som hade. Det var presskonferensen, Einhorn, chipsfabriken och korv och muskler. Då hade man kunnat liksom välja bort korv och mosgrejen eller chips. Just med tanke på att det blir så fruktansvärt kraftfullt larm och man oroar så mycket människor. Dessutom antyds det på flera håll i tidningen idag att det handlar om forskningsanslag. Och då får man ju också en sån här obehaglig vibb om man har gått på något sånt. Okej, ska vi se över dagen då, Ulf? Okej. Detta så kallade cancerlarm kommer att prägla även dagen. Sen skickar Johan och Martin hem ett jobb inifrån Jenin. Anders Pilblad går ner och träffar Solana och Persson under sen eftermiddag. Solana är här i stan. Okej, fler idéer för dagen? Ja, men jag tycker ju att vi borde göra något på Nepal igen, faktiskt. Förlåt? Vi borde göra någonting riktigt på Nepal igen. För nu har utrikesdepartementet varnat folk att åka dit. Och de tror att det blir inbördeskrig när som helst. Det är nya stridigheter och de här maoisterna har nästan kontroll över Kathmandu också och har haft strejk och ingen vågar sätta sig emot. Det var helt stängt i 3 dagar. Är det någon från utrikes här som vet om det kommer filmmaterial? Det är ju förutsättningen i så fall. Det vi måste kunna göra någonting.
eftersom vi inte har det. Vi har ju ingen egen, några egna jobb på detta. Vad får ni in från utrikes som inte är eget material? Ja, det är ju det som kommer på filarna, som det heter. Det är det bildmaterial som kommer, som vi prenumererar på. Och det är framförallt Reuters, nyhetsbyrån Reuters, som vi har här. Vi väljer ju bort så otroligt mycket varje dag. Vi har ju bara 20, drygt 20 minuter sändningstid, 18.30 i vår huvudsändning. Så vi måste ju välja bort rätt mycket. Vad hade du haft med mer om det hade varit mer sändningstid i utrymme? Ja, vad hade jag gjort då? Jag hade kanske... Det är inte säkert att man hade valt till så mycket mer. Man kanske snarare hade byggt ut det som finns i så fall. Nu gör vi visserligen rätt mycket på maten idag, men det är möjligt att man skulle kunna ge det ytterligare några minuter i så fall. Jag hade tänkt att be att göra en intervju med dig lite mer om matmiljö för vår kvällssändning. Hej. Även LO. Men här du. Eskak ik. Men kan man inte ens få en intervju över skrivbordet då? Han sitter i heldagsstyrelsemöte, jag känner igen det där. Med båtfärd ikväll och liksom allting så här super. Men jag fick ett annat namn. Okej. Okay. Det är väl inget fel? Nej, det är möjligt att det är bra. Det verkar, vem är det då? En kille som är läkare och näringsexpert. Det har kommit rapporter om att fett kan skapa, men det har också tagits tillbaks. Så de kan inte, de vill inte säga något sånt. Men några direkta... Då kanske inte det går att göra det jobbet då lite mer... Då kanske... kan jag ju försöka få honom att säga så mycket som möjligt istället då. Då är det kanske Annikas jobb då, inte det. Nej. Jag tar honom förresten inte på McDonald's. Nej. Jag tar honom på hans labb, för det känns mycket mer seriöst. Ja, visst. Ja, för fan, du får göra som du vill. Här. Jag bara tänkte ibland så... Jag står i chipspåsen, för fan. Det var jättegott. Gud, vad gott det var. Kolla. Det är det, akrylamid. Ja, precis. De här, alla de här larmen som kom då när det nu var, det 80-tal kanske? Jag tycker det kom ju cancerlarm hela tiden och folk bara ryckte på axlarna och det blev någon tis till slut av det. Vad är det som skiljer det här mot... Man får en känsla av att forskarteamen i Uppsala, deras anslag börjar liksom sina nu. Ja. Och Livsmedelsverket känner att de har varit lite i medieskugga ett tag. Ja. Då släpper de den. Går igång som tusan. Det mest skrämmande är att vi går igång som tusan också. Det mest skrämmande är att vi går ut som tusen. Ja. Hej, Annika. Hej. Hej. Nej, men grejen är helt enkelt den kritiken som har kommit. Just som du säger. Det är alltså ett jättestort väldigt... larm som då... När det kommer till kritan kanske inte har så mycket substans. Nej, just det. Om du är i bakgrunden där så är det jättebra. Två kan. Nej, men det är ju konstigt att det inte kom mera kritiska röster fram första dagen. Alla, man får ju kritisera media också. Att media bara hängde på här och tyckte wow, vad häftigt. Eller också har det länge sedan det var någonting om mat. Det var ju ett liknande sånt där gigantiskt falsklarm om skolluncherna för en månad. Du kan backa lite till. Det här larmet nu som har fått ganska stort utrymme. Ja, det är enligt Livsmedelsverket så kanske 700 människor dör i förtid på grund av den här substansen. Men då skulle det ställas i förhållande till de 10 000 som går bort på grund av rökning. Eller de 50 000 som går bort på grund av att de inte rör sig tillräckligt. Tycker du man borde gå ut på det här viset? Vad har det lett till? Nej, man ska inte gå ut på det här sättet. Det här är ett jätteproblem för oss och jag tycker att både Livsmedelsverket och pressen borde ta en diskussion om hur man ska hantera sådana här problem. Nej, man får inte gå ut på det här sättet. Det tycker jag. Skit. Nej, man ska inte gå ut på det här sättet. Det här ger oss problem i folkhälsoarbetet. För människor blir förvirrade, osäkra och kan inte än mindre än annars göra medvetna val. Och yes. Det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra. Ut. Det är inte bra.
Ja. Mm. 1,5 timmars bilresa från Reykjavik på sydkusten ligger staden Grindavik. Där det blev 1 september något av en nationaldag. Man hissade allmänt den isländska flaggan på båtarna och det var överhuvudtaget en rätt egendomlig stämning där nere. Vi gick omkring och intervjuade fiskarna. Man Statsminister Tage Erlander. Har ni någon uppfattning om hur stora kreditiv som fordras? Är det så att Finansdepartementet och Riksbanken har en tyst överenskommelse? Hur är det med krediterna? Kan herr Erlander lova? Är det någon mening med sådana här principbeslut? Är det inte så att Sätra Vårby ingick i planeringen? Det har företagit några åtgärder. Det blir alltså före 1970. Det var en felplanering. And now Mr. Bush confronts growing Arab anger over American support for Israel right on his home turf. He met with Saudi Arabia's Crown Prince Abdullah, and White House correspondent Major Garrett is at the Bush Ranch in Texas with more. Major. Den gamla actionhjälten Arnold Schwarzenegger har blivit hedrad med en doktorshatt. That guy is wounded. Can you just get us some help for him, please? He's just wounded. Hello, I'm Tiffany Bannister with today's Big City Tips. Our top story. Chancellor Gordon Brown is to make the Bank of England publicly accountable. For Mr. Brown's comments come after the Bank of England was given day-to-day control over interest rates. The pound fell against the dollar by 0.001 to 1.635. Gold fell 0.8 to $341.40. And finally, the FTSE climbed to an all-time high. The FTSE All-Share Index closed up for 25.7 at 4,783.1. Well, that's it for today with me, Tiffany Bannister, City Boys, and my Big City Tip. WHO, där får vi en länk ifrån Elisabeth Frérot som är i Genève. Och hon har tydligen fått tag på någon som är ansvarig vad det gäller gifter och livsmedel på WHO. Och de tycker att det är... WHO tar det på största allvar. Ja, där ser man. Kallar in extra möte och så vidare. Tycker att det här är jätteintressant. Ja, men det är bra att veta att det kommer stå, men det, som sagt, våra båda, de får liksom vandra det. WHO tar det tydligen på ett jättestort allvar. Jag hörde det. Ja. Nej. Jag menar, när våra bara strimlar det här. Ja, på vilka grunder det var. Ja. Så ser det ut, sprig iväg nu. Jag hämtar barn och... Lycka till. Vi rattar om här lite. Klär så här ikväll också. Ja, om du inte har någonting emot det, men jag ska hem så kan jag byta om. Om den här nu föredrar en annan färg. CNN. Ja, de vet ju inte om det är en explosion eller vad fan det är. De har ingen aning om det. Nej, det är ju CNN som går ut nu med breaking news här. Is there any word at all from hospitals of whether there are significant casualties or not? Well, at the moment we know of 21. Ja, de säger ju inte mycket mer än vad CNN gör. Nej. 21 skadade. Det är klart att vi ska lägga in det i löpet och sen...
Har du sett Aktuellt? Hade de någonting? Nej, de hade inte. Det kan ha varit en arbetsplats. What have you been able to see? 21 people. Vi börjar sända alltså om en timme och 10 minuter. 10, 9, 8, 8, 8. Thank you. Har du provat det? Nej. Rätt att larma sig Världshälsoorganisationen om svenska cancervarningen. Ja, Världshälsoorganisationen, WHO, tar den svenska larmrapporten om akrylamid i maten på största allvar och kommer att kalla in ett speciellt forskarmöte för att diskutera uppgifterna. Och det är helt nya fakta som presenterats, och de svenska forskarna har enligt Världshälsoorganisationen inte larmat i onödan. Världshälsoorganisationen har fullt förtroende för den svenska rapporten som man tror kommer få stort internationellt genomslag. En ledande näringsforskare ser uppgifterna som ett skrämskott som fått bizarra proportioner. Nej, man ska inte gå ut på det här sättet. Det här ger oss problem i folkhälsoarbetet, för människor blir förvirrade. God kväll. Världshälsoorganisationen WHO ser allvarligt på det svenska larmet om akrylamid i stärkelserik mat som pommes frites och chips. En byggnad på nedre Manhattan i New York rasade delvis efter en explosion för ungefär en timme sedan. Omkring 20 människor ska ha skadats, men det är oklart om någon har dödats i husraset. Ett 8-våningshus på nedre Manhattan i New York kollapsade delvis för några timmar sedan. Uppgifterna om antalet skadade går isär. Enligt en uppgift 2 skadade, enligt en annan 20. Byggnaden ska inrymma en teknisk skola på nedre Manhattan, men det finns ännu inga säkra uppgifter om vad som har orsakat förödelsen. Det är inte klart vad som orsakade husraset, men ögonvittnen talar om en explosion i byggnaden som användes för teknisk utbildning. Major corporations linked to, in fact, often subordinate to huge conglomerates, which means that they're part of an extremely narrow system of power.